Ja, hej. Jag tänkte att jag skulle prata lite om den här övningsuppgiften som ni har, där ni ska kombinera både delar ur familjerätten och delar ur successionsrätten. Uppgiften ser ut så här, att ni har Kalle och Lena som lever i ett äktenskap och Kalle dör och då är er uppgift att ni ska fördela kvarlåtenskapen efter Kalle till lite olika personer då som finns i hans arvsordning, hans släkt. Men han är ju också då gift med Lena vid dödsfallet, vid tillfället för hans död. Och då kommer hon ju också kanske då ärva som en efterlevande make. Men det där tillhör ju successionsrätten. Den del som tillhör familjerätten, det är, jag har hjälpt er lite här genom att försöka systematisera hur man kan ta sig an den här uppgiften. Det är nämligen så här att det första vi måste göra när en person som lever i ett äktenskap dör, det är att göra en bodelning. Det här är huvudregeln, det finns undantag ifrån det här, men jag kommer att prata om huvudregeln just nu. I första kapitlet, femte paragrafen, så står det, nej, nu är jag på det för långt, där har vi den. Äktenskap upplöses genom ena makens död eller genom äktenskapsskillnad. Så ena makens död är alltså ett sätt att avsluta ett äktenskap på. Enligt 9.1 så ska vi göra en bodelning när ett äktenskap avslutas. Där har vi helt enkelt svaret på frågan varför vi i det här första steget, när någon som dör är i ett äktenskap, varför man måste göra en bodelning. Ja, det har vi förklaringen till där. En bodelning, hur man gör en bodelning, kan man ju göra i olika steg också. Så jag tänker att vi ska gå igenom det i den här lektionen också. Nästa steg när man sen har gjort bodelningen, ja då vet vi hur stor kvarlåtenskapen är och då ska vi fördela kvarlåtenskapen till arvtagarna, de legala arvingarna som det kallas, det vill säga de som finns i arvsordningen, men också till efterlevande make om det finns en sådan. Och det är de här två kommande stegen här. Först identifierar man vilka som har möjlighet att ta arv och sen så fördelar vi kvarlåtenskapen ut på dem. Men jag tänker, det här första steget med bodelningen kan man ju också då dela in i lite olika steg, skulle man kunna säga. Så jag tänker att ett första steg när man ska göra en bodelning, ser ni det här? Ja, det gör ni, vad bra. Det är att vi måste identifiera vilken egendom som ska delas. Och så ska vi beräkna makarnas andelar i så kallade i boet. Vi ska beräkna andelar i boet. Och för att göra det så måste vi först säga vad är enskild egendom, EE om ni kommer ihåg, enskild egendom. Vad är GG, giftorättsgods? Det är ju giftorättsgodsen som vi ska summera till varje makes andel. Så Kalles giftorättsgods kommer ju utgöra hans andel i bodelningen sen. När vi har gjort detta, det första steget, då lägger vi samman lägga samman båda makarnas andelar i boet. Och vi delar lika. Likadelningsprincipen som vi har där i 11.3. 11.1 tror jag det här är, va? Om jag inte minns helt fel. 11.2 kan vi ju förresten få in här också. Ta bort skulder. Från varje makes andel får vi ju ta bort skulderna. Sen lägger vi samman och sen delar vi lika och sen i sista steget så överför vi egendom från den som har minst, oj, nej, från den som har mest till minst. Alltså den som har mest
eller störst andel i boet av giftorättsgodsen kommer få dela med sig av giftorättsgods till den som har minst, eller minst andel helt enkelt. Det här är ju hur man gör en bodelning. Principerna eller reglerna för detta har vi ju i äktenskapsbalk, där vi har 7 kapitlet 1-2 paragrafen om vad som är enskilt. Har vi ju 7.2, giftorättsgods, allting som inte är enskilt är giftorättsgods, står i 7.1. 9.1 har jag redan visat, det var att vi ska göra en bodelning när ett äktenskap upplöses. 10.1, det är att giftorättsgodset är det som ska delas. Lägg samman makarnas andelar av giftorättsgodset. 10.2, vi får plocka bort sådant personligt som till exempel kläder och så vidare, så länge det har ett skäligt värde, ett relativt lågt värde då. Ett normalt värde för till exempel vad kläder brukar kosta. Här finns en viktig skillnad mot när man gör en bodelning när makarna separerar via äktenskapsskillnad. För då får båda makarna ta bort i enlighet med 10.2 sådana här personliga föremål som till exempel kläder. Så. När enligt 10.2 så gäller inte den här rätten för den maken som är avliden. Vi kan ju titta på hur det står där med detta 10.2. Varje make får från bodelningen i skälig omfattning ta undan kläder och andra föremål som maken har uteslutande till sitt personliga bruk. Om den ena maken är död gäller denna rätt endast för den efterlevande maken. Om vi då hoppar in i vår uppgift här så kan vi se att Kalle är ju död. Kalle har kläder här som vi skulle kunna plocka bort enligt 10.2, men vi kommer inte göra det nu. Där Kalles kläder kommer vara med. Lenas kläder däremot, vad har vi dem då? Där har vi det. De kommer hon få plocka bort innan man gör bodelningen. Och det här är ganska logiskt för att Kalle är ju död. Han har inget behov av att behålla kläderna på sin sida. Lena lever vidare och ska då skyddas från att behöva ge bort sina personliga tillhörigheter som kläder. Ju såklart räknas som. Bra. Har vi, men då har vi kommit en bra bit på vägen. Det vi ska göra nu då är att vi ska helt enkelt definiera vad som är giftorättsgods respektive enskild egendom. Om vi börjar med att titta lite grann på vad som är enskild egendom först och främst. Enskild egendom har vi ju i... det är lika bra att gå upp från början. 7.2. Enskild egendom är, och sen så står det en massa saker, äktenskapsförord, om man har skrivit någonting där att det ska vara enskilt så är det det. Sen har vi de här andra exemplen på till exempel om man har fått någonting i gåva och där det finns ett förbehåll. Det måste finnas ett förbehåll om att det ska vara enskild egendom. Det typiska där är att det finns ett gåvobrev där det står att det här ska vara din enskilda egendom. Eller så hade vi de här 3 och 4 här som handlar om 3 och 4 punkterna i 7 kapitlet 2 paragrafens 1 stycke, nämligen att man har fått någonting till följd av ett testamente. Och också i testamentet så står det då att det ska vara makens enskilda. Och så vidare. Om det är någonting av detta så ska vi alltså plocka bort det nu då, innan vi räknar ut varje makes andel i boet. För andel i boet är bara giftorättsgodsen som vi räknar. Så Kalles fastighet. Finns ingenting som tyder på att den ska vara enskild enligt de bestämmelser som finns i 7 kapitlet 2 paragrafen. Det vill säga den borde vara med helt enkelt. Det är ett äktenskap det här. Tänk på skillnaden på att göra en bodelning i ett äktenskap och ett samboförhållande. I ett samboförhållande så är det inte alls säkert att den här fastigheten skulle vara med. För att den är köpt innan paret flyttade ihop. Och då får vi minnas att det viktiga, det kanske inte är egentligen tidpunkten när den är köpt, utan i vilket syfte den är köpt. Är du sambo så ingår ju den typen av egendom, om det är bostad eller bohag, som är förvärvad. Alltså till exempel köpt för i syfte, alltså för gemensam användning. Men det spelar ingen roll här, för att här i äktenskapet, i äktenskapsbalk, så är ju presumtionen, alltså huvudregeln, att allting är giftorättsgods så länge det inte uttryckligen framgår att det är enskilt. Eller att det följer av 10.2, det här med personlig egendom, till exempel kläder.
Så vi säger att fastigheten ska vara med. Bil, ja det kan absolut vara giftorättsgods. Det är giftorättsgods som huvudregel. Om det inte finns ett undantag för det, och det gör det inte här. Soffan kan absolut vara giftorättsgods. Matsalsmöblemanget, absolut. Det har ingen som helst betydelse när det är köpt här. Syftet spelar ingen roll när det gäller äktenskapet, utan där är det bara om det är enskild egendom eller går att räkna bort med hänvisning till 10.2. Tavlan har han ärvt efter sin mormor, men det står ingenstans i min uppgift att det finns ett förbehåll i testamentet att det här ska vara enskilt. Så jag räknar med tavlan, att den ska vara giftorättsgods, alltså inte enskilt. Och sen var det de här kläderna. Kläderna som då skulle kunna räknas bort med hänvisning till 10.2, äktenskapsbalk. Men i och med att Kalle är den som är död, så gäller den rätten inte Kalles sida i bodelningen, utan bara Lenas sida. Så jag skulle säga, min bedömning är att det finns ingenting på Kalles sida som inte ska vara med i bodelningen, utan allt det här kan räknas som giftorättsgods. Vad gäller Lenas sida så bilen ska vara med, det finns ingenting som tyder på att den ska vara enskild. Fåtöljerna, samma sak. TVn, samma sak. Stereon, samma sak. Kläderna då, där kan vi stanna upp och titta på 10.2. Om det är så, vi stannar inte upp och tittar på det, jag skojar bara. Vi tittade på 10.2 alldeles nyss. Är det så här personlig egendom, till exempel kläder, till ett skäligt värde, 7.000 är absolut ett skäligt värde, ja då kan vi ta bort dem från bodelning med hänvisning till 10.2. Så vad gäller Lenas sida så tycker jag inte att kläderna ska vara med i bodelningen. När vi kommer till sommarstugan så är det så att hon har fått dem i gåva. Så långt betyder inte det att det är enskilt, men här har jag skrivit att det finns ett förbehåll att det ska vara Lenas enskilda. Och då är det enskild egendom, ska inte vara med i bodelningen. Motorcykeln har hon köpt för pengar som hon har fått loss när hon har sålt en liten del av den här sommarstugefastigheten som då var enskild egendom. Kanske styckat av den och sålt och fått lite pengar. Och så har hon köpt en motorcykel för det. Då blir ju motorcykeln det vi kallar surrogategendom. Och det har vi här i 7.2, första stycket, sjätte punkten. Vad som trätt istället för egendom som avses i 1-5, det vill säga enskild egendom här. Vad som trätt istället, vad som bytt plats med, blir surrogategendom. Det här pratar jag mer om i min lektionsserie om familjerätt såklart. Så motorcykeln ska ju inte heller vara med då. Det är ju då också enskild egendom. Så om vi ska då börja spalta upp det här lite igen, nu ska jag titta på kameran här bara så att ja just det, jag ska göra så att ni ser mig lite bättre. Här tar vi tar Kalle. Och vi har Lena. Just det, nu måste jag ju se uppgiften så jag får tyvärr plocka ner det lite igen. Jag plockar upp det alldeles strax. Han har ju då en fastighet värd 3 miljoner. Eller hur? Han har en bil, 75 000. Han har en soffa, 5.000. Han har ett matsalsmöblemang, 15.000. Han har en tavla, 5.000. Och så slutligen så har han kläder, 3.000. Och jag har mycket nära. Såklart inte så mycket som man brukar ha, men 90.000 har vi på Lenas bil. Vi har 5.000 på fåtöljerna. Vi har TV 1.000, va? Och vi har en stereo 5.000. Och sen var det kläderna skulle inte vara med, sommarstugan skulle inte vara med, motorcykeln skulle inte vara med. När vi summerar de här, hoppas ni ser här fortfarande nu då. Nu kan jag faktiskt plocka fram er igen. Så. Så 3 miljoner, 75, 5, 15, 5, 3. Det blir alltså 3 miljoner, 80, 95, 100, 103. Alltså 3 miljoner, 103 tusen, va? 80, 95, 103. 3 miljoner, 103 tusen. Precis. Börjar tänka efter här. 95, 15, det är alltså 101. Så, ni ser fortfarande. Jag får kanske vinkla ner kameran lite snart.
Nu så har vi ju då skulder som vi ska räkna av, eller hur? I enlighet då med 11. Om jag plockar ner det här lite. I enlighet med 11, 2. Lika bra att vi går dit på en gång. 11, 2. Vid beräkning av makarnas andel av boet ska så mycket avräknas från ena makes giftorättsgods att det täcker de skulder som den maken hade. Och i vårt fall så är det ju då Kalle som har en skuld på 2 miljoner. Och då ska vi plocka bort 2 miljoner. Och Lena hade ingen skuld. Så henne behöver vi inte tänka på. Så att det återstår 1 103 000. Och här återstår det fortfarande 101 000. Nu ska vi i enlighet med 11.3 lägga samman och dela lika sen. Så 1 204 000. Är vi med fortfarande? Vad bra. Och fortsättningsvis då enligt 11.3 så har vi likadelningsprincipen. Det vill säga 602 000 va? 602 000. Nu vill jag inte räkna fel här eftersom jag redan får spela in det här en extra gång eftersom jag gör så himla mycket fel hela tiden. Men så är det ibland. 602 000. Kan vi 1 204 000. 600, det blir ju alldeles lysande. Vi kör på det. Då, vad är det vi har gjort här? Vi har beräknat makarnas andelar i boet. Nej, det har vi gjort här. Här har vi gjort likadelningsprincipen och kommit fram till att de ska ha 602 000 var när de lämnar äktenskapet. Kalle, som har 1 103 000, måste ju överföra egendom till Lena så att hon kommer upp i den siffran. Det får vi ju fram genom att vi tar den siffran minus den siffran. Då ser vi hur mycket saknas på hennes sida som han behöver flytta över för att det ska bli så här. Nu är det ju så här att vi har kommit fram till hur mycket Kalle får i bodelningen, 602 000. Och det behöver vi för att vi ska kunna genomföra arvsskiftet, alltså fördela kvarlåtenskapen. För att nu börjar vi närma oss nämligen, vad är Kalles kvarlåtenskap? Det är därför vi behöver göra en bodelning här, eller en bodelning här. Alltså, innan vi gjorde allt det här, då visste inte vi hur mycket, då var ju Kalles egendom mycket mer. Efter bodelningen så är Kalles egendom mycket mindre. Nu är Kalles egendom 602 000. Är det så här att Kalle eventuellt hade haft enskild egendom? Nu har ju inte Kalle det. Om det istället hade varit Lena som hade varit död, då skulle ju Lena haft, efter man har gjort den här bodelningen, så måste man liksom lägga på den enskilda egendomen, för den ska ju ingå i kvarlåtenskapen och ska fördelas som ett arv. Så i Lenas fall så hade man ju fått ta de här 602 000 och plussa på 500 000 för sommarstugan och 40 000 för detta. Ni förstår vad jag menar. Så att summan hade blivit mer. För om det finns enskild egendom, då blir summan som ska utgöra kvarlåtenskap större än summan vid bodelningen. Eftersom efter bodelningen så lägger man på den enskilda egendomen. Och sen, då vet vi hur stor kvarlåtenskapen är. I vår uppgift så hade ju Kalle ingen enskild egendom. Så vi behöver inte göra det steget. Utan vi kan helt enkelt konstatera att Kalles kvarlåtenskap, den är 602 000. Och nu ska vi ta oss in i arvsskiftet. Och i uppgiften så har ni fått här att de har två gemensamma barn som är 3 och 5 år gamla. Och då ska vi då börja rita våra släktträd här. Vi har Kalle som är den som är avliden, som ju är gift med Lena vid tillfället för hans dödsfall. De har två gemensamma barn, 3 år och 5
år. Nu vet vi inte vad de heter, så de får heta treåringen och femåringen här. Kalle har... Efter vi har gjort bodelningen nu så har vi kommit fram till hur stor Kalles kvarlåtenskap är. 602 000 att fördela. Och då måste vi börja med... Mitt tips är att ni alltid... Vi glömmer bort Lena lite grann. Efterlevande make finns inte i arvsordningen. Utan vi börjar med rent teoretiskt, men också gärna rita lite grann om vi vill och kan. Annars får vi tänka eller förklara på något annat sätt. Förklara vem som hade fått ärva vad om det hade varit så att... Jag ska bara se så jag inte måste springa på lektion och snart. Att Lena inte hade funnits här. Det vill säga att det bara hade varit de här två barnen där. Då hade de ju fått ärva hälften var i enlighet med andra kapitlets första paragraf i ärvda balk. Eftersom de här tillhör ju arvsgrupp 1, rum 1. Det här är begrepp som man kan använda när man redogör för det här för att visa sin begreppssäkerhet. I så fall så hade det ju blivit så här, 301 000 och 301 000. Nu är det ju så att eftersom Kalle lever i ett äktenskap när han dör så kommer Lena som hans efterlevande make i enlighet med tredje kapitlets första paragraf i ärvda balk att ärva så som efterlevande make. 602 000. De här, de får sitt via efterarv. Nu kan ju någon sitta och tänka, varför gjorde vi hela det här steget med bodelning? Lena fick ju ändå allting. Ja, så var det i det här fallet. Men det hade ju kunnat finnas en bröstarvinge till exempel till Kalle som inte är Lenas. Det vill säga ett särkullbarn. Och ett särkullbarn har ju företräde framför efterlevande make. Och då hade Lena inte fått den delen av kvarlåtenskapen som skulle tillfallit det särkullbarnet. Då hade man ju, om det hade funnits då ett särkullbarn där borta, så hade man ju fördelat det här på tre istället. Och så hade Lena fått behålla de här två personernas del, men inte särkullbarnet, eftersom särkullbarnet enligt tredje kapitlet, första paragrafen, ärvda balk, har förtur framför efterlevande make. Det är det ena som är viktigt att tänka på, varför man ändå ska göra bodelningen och hela den här tjottafräsen. Nästa grej som är viktig, det är att Lenas 602 000 som hon fick i bodelningen, de är hennes med full äganderätt. Det hon får i arv av Kalle, det ska egentligen fördelas på de här som är Kalles legala arvingar i enlighet med arvsordningen. Där de befinner sig i första gruppen, första rummet, så som bröstarvingar, barn. Deras barn, det vill säga Kalles barnbarn, hade varit också bröstarvingar, men då i andra rummet i första gruppen. Den delen som Lena får här, den får hon inte med full äganderätt som hon fick den delen i bodelningen. Utan det som vi har pratat om som heter fri förfoganderätt. Ja, det är inte alls säkert att ni ser vad jag skriver här nu för att jag skriver lite slarvigt och det är litet och så. Men fri förfoganderätt står det i alla fall. Och jag har förenklat det begreppet lite grann. Tänk så här att det hon inte får göra, hon får inte skänka bort de här pengarna. Hon får inte testamentera bort de här pengarna för de ska egentligen hit sen. Det finns en massa krångliga regler för hur man räknar ut då. När Lena sen dör så ska ju de här få de här pengarna efter arv. Om det då inte finns 602 000 kvar, hur räknar man då ut? Det finns jättemycket krångliga regler som vi inte går in på här. Den enda vi lär oss med det här, det finns en anledning till att vi ska göra bodelningen, göra alla steg ordentligt. Det är för att dels om det hade funnits andra arvtagare som är då ett särkullbarn, men också för att veta vad är Lenas med fri förfoganderätt och vad är Lenas med full äganderätt som hon får göra mer vad hon vill med. När vi har kommit så här långt, då tror jag vi är färdiga med uppgiften, va? Jag måste gå och titta på den. Precis, vi har gjort hela bodelningen, det här första steget. Vi kan då motivera med hjälp av de här lagrummen. Vi har ritat upp vem som har rätt att ta arv och vi har fördelat kvarlåtenskapen. Vad bra. Härligt. Jag hoppas att det blev hyfsat begripligt. Är det så att man tycker att det här
Svårt, så har jag full respekt för det. Liksom. Men får man backa bandet och repetera familjerätten lite grann. Och ju fler gånger man repeterar, desto bättre kommer det här sitta. Och syftet med en övningsuppgift som den här, det är ju också inte bara att liksom få fram det man kan, utan också medvetandegöra för sig själv vad det är man fortfarande behöver repetera mer på. Gött, tack!